Vad säger du? Han kör en plast också. Vad kör du för plast? Jag kör PP. Du kör PP? Jajamensan. Inte som din storebror som kör PE? Jajamensan. Skiljer sig där. Hur hårt skjuter du? Jag vet inte faktiskt. Jag har inte skjutit på det här speedshooting på länge, så jag vet faktiskt inte. Du kör zone. Vad är det för en superlight variant du har? Och någon slags superlight R series med 27 flex och sen ett Supreme blad PP. Supreme PP. Jajamensan. Ja. Omar sköt, vad sa vi? 157. Ja. Det vill jag säga att du skjuter hårdare än. Han gjorde det i tofflor. Mm. Kommer jag ihåg förra året. Lägger plus. Ja, exakt. Är det från linjen här? Från linjen där, ja. Godkänd start. Hur var träffen? Ja, så där. Så där. Du har mer i dig. Du har mer i dig. Ja, bra. Jag har mer. Det är viktigt. Ja, det är viktigt. Det är viktigt. Tyvärr är Omar sjuk idag också, så han kan inte komma hit och försvara sig heller. Faktiskt, så att du får skryta hemma. Snyggt, 161. Var du skjutit fyra eller? Ja, ett kort. Sista, kom igen nu. 178 är rekordet i Falun i år. Nej, vem var det då? Det har August. 162. Grattis ändå till att vara bäst i familjen. Ja, tack, tack. Det tar jag ändå. 162. Bättre än vad jag trodde upp för han. Kul. Mm. Är du nöjd, August? Ja, jättenöjd.